Now, there has been a lot of talk between you and Swedish amateur champion Irman Smajic. I do believe he is here in the building as well. Bring the fucking monkey inside. All right, let's keep it civil, guys. Haters talking to me, tell them pipe down. Min match var klinisk mot Fati. Jag klev ut, hade inte ens kroma. Din match mot Fati, du låg ner. Han golvade dig. Han sänkte dig. Du ska vara boxare och han sänkte dig. They gon' know me as legendary. You win the stands, I ain't need no commentary. If you the competition, you gon' get buried. Bara hitta inte ursäkter. Jag kommer in skada mot Fati. Kom inte du med ursäkter. Även om jag skada, jag kommer komma in. Inga kommer ihåg den där. Vi kommer ses där. Mitten av blöden kommer kliva in. Backa du, hela Sverige kommer mobba dig. They gon' know me as legendary. You win the stands, I ain't need no commentary. Ain't no option, ain't no secondary. I just throw it up like a Hail Mary. Vad kan MMA Sverige förvänta sig? Knockout i första sekund. Fans kan förvänta sig total dominans då från din sida. De har förväntat sig att jag plockar ner honom och visar att MMA är inte boxning. När det är 20 sekunder kvar då kommer han klappa som en kärring såhär. Jesi molio Boga da Turci pobjede nas, a? Sigur. Turki šlak 2 metra like this to hope another guy win. But see you on 2 months.